David Lehmann och Olle Lundén, det snackas ju mer som ett radarpar. Om håller upp en bild och jag hört av som att ni powerwalkar på morgonen och när Olle sover så scoutar David och så vidare. Stämmer den bilden? Alltså, det jobbar hårt båda två, så jag skulle inte säga att han scoutar ju mycket, skulle jag säga. Men jag vill inte säga att han jobbar hårdare än vad han gör, för det hoppas att vi båda gör. När jag scoutar en match så sitter han och kollar på nästa match. Du är lite en scouting-expert, sägs det, Lehmann. Det gäller att förbereda sig för motståndarna, så att man är redo. Hur mycket förberedelser är det inför ett sånt här EM? Det är mycket. Nu har vi en video från Mannheim, och både fransmän och spanjorer som vi ska möta. Så vi har ju redan liksom gjort en video på dem, vad de gör och sådär. Vi ska ha koll när vi möter. Målsättningen inför en sån här turnering är att vinna, eller hur tänker man? Jag tänker på att vi ska definitivt ta kvartsfinal. Är det en realistisk målsättning? Absolut. Berätta lite om laget. När jag sitter och kollar tänker jag alltid att de är så korta, men de är inte så korta. Hur står sig Sverige mot de andra lagen? Jättebra. Jättebra. Vi är väl minst lika långa. Att om man jämför längden på positionerna så är det ungefär lika stort. Som de stora länderna. Om vi kollar på just de bästa sidorna i det svenska laget, vad tycker ni topparna är? Rent spelarmässigt då? Ja, men spelarmässigt. Vad är det som gör Sverige så det där lilla extra bra? Är det Jonathan Persson på guardpositionen, stabilt guardspel, eller McGarrity's long? Det är jättemånga som är jätteduktiga. Men vet ju då att Jonathan redan spelar i Italien. Willy kommer nog vart också. Och att Marcus kommer till Spanien. Och att Max redan är i Spanien. Så att vi tänker nog att vi som lag kommer att bli jävligt duktiga. Och sen givetvis de här namnen som gör det klart att de är duktiga och de kommer vara viktiga för oss. Vi har ju liksom många hot när vi spelar. Så det är liksom inte att man bara fokuserar på att ta bort en spelare. För det är väl andra som är hotfulla och kliver fram också. Då, du har ju följt Marcus Eriksson under året i Uppsala, förstår jag. Berätta lite om honom, han skjuter ju rätt okej, eller? Han skjuter riktigt bra. Är det bästa du någonsin sett? Det är jättesvårt att säga. Han har en grym touch och sen så läser han screensituationen väldigt bra. Så han vet, han är väldigt duktig på att göra sig rätt så att han blir fri med tanke på hur försvaret spelar. Så han är duktig. Nu har han börjat attackera korgen lite mer också, så det gör ju hans spel ännu mer svårstoppat. Då tänker jag så här då, nu vet ju hela Europa om att Marcus Eriksson kommer skjuta treor. Ändå fast det är så att han attackerar korgen mycket, David. Hur tror du vad tror du de kommer göra för att stoppa Marcus Eriksson? Jag tror inte man kommer vara ute för att stoppa ut en person, utan man ska vara medveten om att vissa är extra duktiga på någonting. Så det är för att man kommer vara medveten om att Marcus kan skjuta, man är medveten om att han kan penetrera väldigt bra och göra mål. Man är medveten om det och sådär. Och samtidigt så är det fem spelare på plan, så man måste ha ett väldigt bra lagförsvar. Man täcker upp alla situationer. Olle Lundén och David Lehmann, jag tackar radarparet då för den här intervjun. Och så önskar er ett varmt lycka till här i sommar. Tack så mycket.